Nu måste gå in på Lubuna. Åh jävlar anamma. Åh jävlar. Två gästboksinlägg här. Åh jävlar. Digga Luna Storm, släng huvudet i takten av alla liven. Här har vi fett skoj, massa emos, folk som slipper i kammen. Har det trist och kan du göra reklam på klotterplanket. För jag du vet, här på Luna Storm bjuder alla på sig själva. Kom det lite status, så skriver ingen till dig. Börja lajva, köp ett års förbrukning av Pro 3. Folk måste skriva till dig jävel fast du inte vet vem de är. Så skiten på dig själv på Luna kan det vara vem som helst, ja. Du kan välja vara tuff gangster eller snygg kille med snodda bilder ifrån snyggast.se. Inte en verklig person så långt ögat kan se. Stora små bokstäver varje GB inlägg. Några blinkade fötter och en liten flaska. De som gjort ett Luna Storm, de måste ha knarkat. Shit vad jag är rolig. Digga digga vårat Luna Storm, digga vårat place. Digga hur vi lurar alla barn att köpa massa tjänster. Gör man inte det blir man mobbad i skolan, döpt i toan och mordhotad, ja. Digga vårat Luna Storm, digga vårat place. Digga hur vi lurar alla barn att köpa massa tjänster. Gör man inte det blir man mobbad i skolan, döpt i toan och mordhotad. Låt oss säga flicka Phantom Seas loggar in 39 inlägg och svaret varenda svin. Sen loggar en annan flicka 15 in och kollade sin gibbe. Men hon hade inte fått ett enda inlägg, nej. Så flickan lägger sig ned och börjar gråta bort dagen. De börjar hata liv och skär sig med rakbladet. De kallar sig för emo och poppar Kent i mörkret. Hennes mamma blir orolig så hon tar till spriten. Pappa blir helt förkrossad så han flyttar utlandet. Så flickan har nu sabbat hela sin familj på grund av något sånt. Hoppas ni är nöjd nu, fucking Luna Storm. Om det är någon fett snygg brud där ute som bara vem är det där? Så det bara det är Orka Stoffe på Luna Storm. Peace!